Hej och hjärtligt välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 88. Och jag som sitter här och pratar bakom mikrofonen heter Pontus Gustafsson. Vi har kommit till dans i fokus i Gatuslang. Ett av de fyra elementen inom hiphop. Det är ju som ni säkert vet rap, DJing, breaking och graffiti. Och det är just dansen som vi ska fördjupa oss i det här avsnittet av Gatuslang. Och med mig för att göra det och introducera dansen för er Gatuslang-lyssnare har jag Micke Strandjung från det legendariska crewet Icy Rockers. Och ni har ju tidigare kunnat höra både DJ Rockski och MC Too Fresh från samma crew här i Gatuslang. Men innan vi börjar ta det tillbaka till 80-talets hiphop-scen så vill jag passa på att tipsa om att ni hittar Gatuslang på Instagram, Facebook och Twitter. Samt i vanlig ordning i ett shoutout till Cali Roots. Så med det sagt, nu är det dags för Gatuslang avsnitt nummer 88 med Micke Strandjung från IC Rockers. Trevlig lyssning! Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Hej Pontus, kul att vara här. Grymt att du är här. Vilken trevlig kväll tycker jag. Det har varit en fantastisk kväll. Fantastisk kväll. Ja, så här länge har jag nog inte haft en gäst innan och intervjun har börjat. Du har varit här i 3 timmar nu och tjötat, spelat skivor. DJ Rockski från ditt gamla crew, Icy Rockers, har varit här. Ja, underbart, härligt att se Ski. Härlig atmosfär här, mina hemtrakter. Ja, då är det lätt att snacka. Trevligt sällskap. Vad har du för erfarenhet av Örnsberg? Sånt är det... Ja, jag kommer från Axelsberg, Mälarhöjden, Bredäng. Så det här är mina kvarter. Fick gåshud när jag kom på gatan här. Junkergatan runt hörnet. Parkera. Nej, bara härliga minnen. Bara härliga minnen, faktiskt. Har du någonsin dansat i Örnsberg? Örnsberg har vi nog inte dansat i. Axelsbergs ungdomsgård har vi varit. Örnsberg, jo men det har vi gjort. Det fanns en ungdomsgård här också. Aspuden ungdomsgård. Efter den låg här uppe på minnet. Aspudens ungdomsgård, där har vi varit en hel del. Örnsberg, jag är inte säker på det faktiskt. Nej. Men det är extra kul... Och ha det här just av den anledningen att du främst håller på med dans. Och det var ju så att du skickade ett, jag vet, något upprört mail till mig på Facebook på Gatuslangs page där då. Vad var det som fick dig att skriva till mig där? Nej, men har man hållit på länge som jag har gjort med hiphop-grejen, så ibland får man det sån här, det brinner till lite grann. Det pratas om hiphop, och det man hör, det är alltid musik. För en gammal räv som mig så är hiphop, det är hela grejen. Det är dans, det är musik, det är DJ, det är givetvis rappare. Och kalla en radiogrej för hiphop när det bara är rap. Där brann det till lite grann och tycker att det är fel. Det är rap, det är inte hiphop. Därför fick du mejlet. Precis, det är alltså, du är väldigt noga med att de här 4 elementen, och graffiti, break, DJing och dansen ska vara med. Ja, jag vet att man tvistar om när det här med 3, 4 eller 5 element, när de termerna uppfanns, så ska jag låta det vara lite osagt. Men för oss som i Sverige började det med musik och dans. Graffiti kom in lite senare, turntablist som DJs, scratch DJs kom också något senare. Men när vi väl hade passerat de första dagarna i svenska hiphop-historien, då var det alltid viktigt att det var alla bitar, alla jams, alla var representerade hela tiden och hade fantastiskt kul tillsammans allihopa. Går man på grejer idag, jams, tillställningar och det ena och andra slaget, så saknar man de andra bitarna. Och så får man alltid bara höra att det är en skön romantisering av hur det var förut. Idag är det inte så. Och vi old schoolers, vi frågar oss varför. Dags för dansen att representeras ordentligt fullt ut.
stort leende på andra sidan som du ser. Det är underbart. Ja, jättekul. Men har dansen försvunnit på senare år från hiphopen skulle du säga? Nej, ja, den försvann för länge sedan om jag förstår det heller rätt. Musiken, rapparna försvann från hiphopscenen säger man. Det var väl egentligen något år efter min mest aktiva karriär som det här skedde. Man skyller på pengarna som rullar in och rapparna vill ha betalt och tjäna pengar. Och dansarna fick gärna dansa och ställa upp och de skulle vara väldigt tacksamma för att de fick stå i bakgrunden. Samma med graffarna. Jag var inte där just då så jag kan inte säga att det verkligen var så. Men det känns som att det är den storyn man hör när man lyssnar runt. Ja, det finns ju ett fantastiskt arrangemang som heter Street Star som är varje år i Stockholm. Är det ett hiphop-event? Det brukar vara så, ska låta väl lite osagt. Jag var inte där förra året. Men det har, de gångerna jag har varit där, då har det varit mer hiphop-event fredagen. Och sen har lördagen och eventuellt om det har varit söndagen också varit mer av ett dansevent. Det har varit väldigt lite graffiti. Men fredagen har varit mycket b-boys och ja, det är ju det som mest förknippas med hiphop-dans om vi säger så. Ja, och det hostas ju oftast av Aaron Fury och ADL till exempel, ja, som bjuder på någon freestyle och sådär. Ja, underbart. Underbara killar, håll på hur länge som helst. Och, ja, det skulle vara jättekul att se alla gangsters ute idag köra en battle mot någon av de här två killarna. Men är man på Street Star och ser dem hosta det eventet, då kan man få höra fantastiska freestyles. Mm, och ADL är också en duktig dansare. Aaron vet jag inte riktigt. Aaron vet jag inte om han har kört så mycket moves. Men ADL var en bra dansare och kan säkert slänga ett move eller två idag också. Ja, har ni dansat tillsammans någon gång? Nej, inte som jag kan minnas. Han kom till Stockholm ganska tidigt ändå. Men han hängde ju på våra jam. Han är lite yngre än vad jag är också. Men jag har sett han dansa, absolut. Och du som sitter bakom mikrofonen, ni som hör den här härliga stockholmskan, du är ju inte kanske ett household name inom svensk hiphop idag. Nej, det kan man nog inte säga. Men de som var med på 80-talet runt Kungsträdgården har säkerligen koll på vem du är. Vem är du? Jag heter Micke, då heter jag Micke Jansson, då heter jag Micke Strandjung. Du brukar säga IC Rockers Micke, då brukar folk veta vem det är. Och du var då med i det här fantastiska crewet på 80-talet då, som hette Icy Rockers, där MC Too Fresh, Martin Carbo och DJ Rockski och Dele var med, som varit med här i Gatuslang tidigare. Precis, jag är nummer tre från samma crew. Tredje personen ut, tidigare en DJ-producent och en MC då, och nu en dansare. Men om du bara snabbt skulle liksom beskriva Mikael, hur är han som person? Han är en positiv person. Får oftast höra att jag är glad, rätt inställning. Var glad, det är en sån där grej, en klyscha som hänger med. Jag säger inte med vänliga hälsningar, jag säger var glad. Är man lite glad så blir det mesta mycket enklare. Ganska envis, engagerad. Jag går in all in. Är det någonting så är det som det här mejlet till dig. Det brinner någonstans mitt i natten. Det spelar ingen roll att det är mitt i natten. Jag ska få iväg det där mejlet. Så att en engagerad, positiv kille. Älskar min familj, de går före allt. Och precis efter det kommer hiphopen. Familjen först, före hiphopen. Även om hiphopen är en familj på ett sätt också, eller hur? Absolut, du såg ju härligt att vara och träffa Ski som jag inte sett på många år. Det är familj på ett annat sätt. Ja, det är härligt att se gamla hiphop-gubbar prata i mun på honom sådär, alltså, som ni gör, med riktigt stockholmska. Ålderbansiffra, Pontus, ålderbansiffra. Exakt. Men då om vi tar dansaren som haft lite olika namn, du kallar för Mike C och också MJ. Precis, Mike C var det första. Det var ju, vi visste ingenting på den här tiden. Sommaren 83 när allting brakade loss i Stockholm. Vissa säger att det var filmen Flashdance. Vi håller på att forska lite grann i vad det var som hände egentligen och hur. Vi är ganska överens om att det var den här sommaren just där det hände. Och då var det moves. Vi visste ingenting. Moonwalk, nej. Det hette gå baklänges. Breaking, vad är det för någonting? Electric Boogie, ja, det var ord som någon hörde, någon hade varit i USA, någon hade sett något på TV, någonting. Jag visste ingenting. Men ett namn, ett coolt namn skulle man ha, och jag är kass på såna där grejer. Och jag heter ju Micke, och det skulle givetvis vara amerikanskt, och då blev det Mike. Och sen så handlar det ju mycket om attityd, och då står ju C för cool givetvis, så det var Mike C. Inga konstigheter. Ja. Inga konstigheter, och så fräck var man på den tiden. Man tog sitt namn och det var så helt enkelt. Ja. Och vad kännetecknade dig som dansare då?
Eller fortfarande kanske. Ja, förhoppningsvis om jag bjuder på ett move. Det som kännetecknade mig på sikt, från början vi gjorde allt. Man breakade, körde locking, popping, electric boogie och så vidare. Det som blev min specialitet över tid är väl egentligen robot och electric boogie eller popping då. Och den typiska robot electric boogie-stilen kan man väl säga, influerade av robotlasse som var först här i Stockholm. Var det generellt så med dans på den tiden att man testade alla dansstilar och sen filtrerade ut vilken som man var bäst på, eller? Det kan man väl säga. Vi gjorde allt, precis som i hiphopen. Man gjorde inte bara en grej, man dansade inte bara. Man DJade eller körde beatbox eller rappade eller gjorde alla varianterna. Och från början när vi dansade på gatorna så handlade det om att få folks uppmärksamhet. Eller på ungdomsgården, diskot. Fånga uppmärksamheten från tjejerna eller folket som gick på stan och vi ville att de skulle betala. Och det är klart, halsbrytande breaking moves, det fastnar alla på. Men det går inte bara att göra halsbrytande breaking moves, utan då är det kanske en robot för att stanna upp det hela. Och lite det som har kännetecknat de grupperna jag har varit med i, att vi har försökt tänka lite grann. När stannar folk? Hur får vi dem att stanna? Så power moves är lite liksom sellout nästan, eller? Ja, det är liksom finalen använder vi det som. Det sista, när vi hade lärt oss lite grann när folket på gatorna stannar, då var det sista vi gjorde, då körde vi backspins eller windmills eller vad det nu var för masken som vi kallar det för. Och sen efter det så tackade vi och någon samlade in pengarna och då var det givetvis jubel. Man måste ju sluta med explosion och det var explosionen, var power moves. Grymt, och du ska få lära gatuslanglyssnarna och kanske mig också lite grann här om dans. Dans kanske är mitt svagaste element när det kommer till hiphop. Jag gick en breakdance-kurs som 7-åring då, efter att ha sett Michael Jackson video där i flera olika. Han introducerade väldigt mycket dans till min generation, tror jag. Ja, men det gjorde han. Michael Jackson var ju väldigt viktigt på det. Väldigt viktig för dansen över världen, absolut. Var han som förde fram mycket av det här. Vi fick lära oss många, många, många år senare att det var ju en popping-legend, Poppen Taco, som hade lärt honom i 15 år hur man gör. Och det är ju inte så många i den vanliga världen utanför hiphopen som har en aning om det här. Och den killen har inte fått så mycket cred för det heller. Utan man pratar om Michael Jackson-dansen. Det var väl han någonstans som kallar att gå baklänges, som heter backslide på poppingspråk, för moonwalk. Moonwalk är ett annat move i poppingdansen. Men med det sagt så tänker jag att vi ska ta det tillbaka till dagen då allt startade. Nämligen 1968 då, den 6 augusti. Påläst, det är jättebra, ja. Absolut, absolut. Vad hände då? Det var ett stort skrik, föreställer jag mig. Jag har förstått på min mamma att jag var skitarg första tiden i mitt liv. Jag tyckte inte alls om mig själv, har jag fått berättat för mig. Så pass att man fick sätta små vantar på mig där jag låg i den här. På den tiden så låg man inte så nära mamma när man var nyfödd, utan man hamnade i en liten plastbalja någonstans. Så jag gillade inte alls mig själv, utan jag rev mig själv i ansiktet. Och det var inte så trevligt när släkt och sådär skulle komma och titta på mig där. Så att då hade jag små vantar, bomullsvantar på mig, så att jag inte skulle bli så mycket märken i ansiktet. Har jag fått berättat för mig, så det var en tuff start på livet. Men var föddes du någonstans? Föddes i Södertälje, BB faktiskt. Mina föräldrar bodde i Solberga på den tiden. Tumba och sen Solberga, ja. Och hur såg din familj ut? Min familj på den tiden var en väldigt ung familj. Min mamma var 18 och min pappa var 20 år. Och det var inte katastrof, men det var inte så jättepoppis att de var så unga. Jag minns de gifte sig i samma veva där. Var tvungen att skriva till kungen, hette det. Man skrev till kungs för att få tillåtelse att gifta sig när man var så ung. Var man inte tvungen att vara... Hon var 18 ändå? Hon var 18 och 21. Jag tror att gränsen var om det var 20 och 21 eller någonting. Jag vet att man skrev till kungen och har sett någon gammal papper på. Så att de var liksom för unga. Vi satte väl sina spår lite senare kanske. Var kom du att växa upp någonstans? Min uppväxt blev i Bredäng. Något år senare flyttade man till Bredäng. Så att det är väl Bredäng som är mina hood. De skilde sig när jag var 9, 10. Så jag har halva uppväxten efter det i Mälarhöjden, Axelsberg, och halva i Bredäng. Hur var de områdena att växa upp på 70-talet då? Började vi med Bredäng, så det var fantastiskt. Mycket höghus, mycket, mycket ungar ute jämt. Det var ju inga hemmakvällar vid datan direkt, utan det var fotboll och röda vita rosen och alla kände alla och man hängde med alla i alla åldrar. Det var en
skitbra tid faktiskt. Ett bra område helt enkelt. Det skulle jag säga, känns, är det samma vibb över området idag som då? Nej, det har väl hänt lite grann i Bredäng sen dess. Jag kom tillbaka och bodde där lite senare med min familj. Var lite annorlunda, men det beror ju också på var man är i livet någonstans, så att säga. Ja, det är nog en hyfsad vibe där idag. Jag tror att det hade ett par tunga år däremellan med mycket tråkigheter. Så att säga, men när jag var liten så var det fortfarande bra, absolut. Men då i alla fall, hiphop kommer bli en viktig del av ditt liv lite senare då, in på 80-talet såklart. Men liksom, hade du musik och dans någonting hemifrån? Nej, ganska spännande hur saker och ting kan bli som det blir. Jag är en sportkille. Jag är inte så mycket sport egentligen hemifrån familjen heller. Mamma och pappa var ju så unga så det var liksom jobb och hemmafru. Men jag började lira hockey och fotboll tidigt och ingen musik hemma. Nej, ingenting speciellt. Man lyssnar på, ja, det finns någon gammal Bonnie M-skiva och någon sån här... Boppers kom väl senare med den 50-talsmusik helt enkelt. Lite grann Beatles någonting. Inte speciellt mycket musik alls faktiskt. Men dans då? Är inte det lite av en sport egentligen eller? Ja, det är en bedömningssport. Så det kan man diskutera om man ska tävla i dans eller inte. Hiphopmässigt så är det ju ett battle och det är ju en annan vibe. Den är ju häftigare än en ren tävling kan jag tycka. Ja, men hiphopdans och breakdance står ju så ganska nära gymnastiken då i visst avseende, eller? Ja, men gymnastik behöver man ju ingen musik till. Ska det vara dans så måste det ju vara musik. Annars är det väl inte... Ja, du kan dansa tyst också. Men det hänger ju ihop. Absolut, gör det. Man måste ha taktkänsla. Ja, jag tror faktiskt, om jag letar i minnet där tidigt. Det som hände var att jag faktiskt dansade en del i 5-6 klass redan. Men du vet, det handlade precis som scener om attityd. Killar dansade inte på den tiden. Och var det klassfest så var vi väl 2 killar kanske i klassen som vågade oss ut på dansgolvet. Och det gav ju resultat lite senare. Ja, ryska posten eller vad för exotiskt vi lekte där på kvällskvisten. Och då var man rätt poppis och tjejen om man hade vågat ut på dansgolvet. Och det fick man lära sig ganska tidigt. Så att det är mitt första dans så där, det är nog klassfest. Tjejerna tyckte det var kul att man vågade. Och där när du vågade då liksom på dans... dansa då, kanske ragga lite brudar, det gjorde du då på Mälarhöjdsskolan och Brännkyrkogymnasiet då tänker jag. Ja precis, Mälarhöjdsskolan blev ju 7:e klass och det var ju sommaren mellan 7:an och 8:an som det var den här 83, det var den här magiska sommaren då allting hände. Så att det blev mycket dans i Mälarhöjdsskolan, mycket dans på Mälarhöjdsgården, Axelsbergsgården, Sätragården, ja alla ungdomsgårdar på röda linjen helt enkelt. Vi showade Majse Rockers i Brännkyrkogymnasium gjorde vi, har någon gammal affisch på, lite kul faktiskt. Ja, 1983 säger du, det är då det händer. Då är du alltså 15, kanske går i 9:e klass. Nej, går i 8:an. Ska vi börja 9:an egentligen? Jag är 14 är jag. Vi började åka till Kungsan, ett gäng. Jag hängde med dem som var 1 och 2 år äldre än vad jag var. Och man skulle inte till stan. Väl in i stan så är det ju ofantliga mängder människor i Kungsan. Det var ju som en gryta av alla sorters människor. Superhäftigt. Storlekar, färger, ålder. Det var en fantastisk tid. Och i det där någonstans har jag svaga minnen av att jag ser någon göra något litet robotmove. Det är en liten rörelse, en nick på huvudet, en liten armgrej. Och jag har sett något år tidigare fantastiska Shields and Yarnell som var min första kontakt med den här typen av dans. Det klassades väl som meme på den tiden. Shields och Yarnell som ett instick är, man hade en egen robotshow i USA. Var på Mupparna i Sverige 81 och det hade jag sett. Tyckte var häftigt. Men ingen koppling till dans och så vidare då. Utan det här 83, det var någon där i Kungsan som kunde det här samma grej och se så där omänskligt. Var det robotlasser då eller? Jag vet faktiskt inte. Det kan ha varit Ski, han var en av de första. Jag vet att robotlasse var där. Det var en klick med grabbar som var några år eller vad jag var. Men jag var helt hooked. Jäklar vad häftigt. Men då de här liksom som dansade där, de hade ju musik med sig då antar jag. Var det liksom man tog en boombox, gick dit och ställde sig och så dansade man till sin egna musik som man satte på? Men första biten på sommaren där, då var det var boombox, det var musik. Men det var inte liksom ringar och ren dans. Det kom lite senare under sommaren där. Utan det var bara de här movesen, alltså det var...
Folk idag skulle ju skratta, men på den tiden om du gjorde tre robotrörelser i en tunnelbanevagn så blev det knäpptyst i hela tunnelbanevagnen och folk stirrade på dig som om du var en alien, utomjording. Så stort var det. Det var så nytt. Och så var det även i Kungsan där i början. Det var, folk fattade inte vad folk gjorde. Men du såg det här då i alla fall och tog det till. Det var, vad gjorde du med den informationen? Vi var ett gäng från Mälarhöjden då, bodde då, som hade sett det här. Och min kompanjon i alla år, ena halvan av Double M som vi kallar oss sen, Martin, han lärde sig att gå baklänges. För det var någon av de här killarna som gjorde det. Det som Michael Jackson kallar för moonwalk. Han gick baklänges och det såg ut som han flöt. Så att han lärde sig det första andra helgen i Kungsan. Och jag var fruktansvärt avundsjuk. Så att jag såg det där på lördagen. Han skröt hela vägen hem tunnelbanan. Natttricken vid två från plattan. Och jag tänkte, fan, jag ska lära mig det där. Ni var alltså ute då och rände på nätterna redan där i 15-16 års åldern då? Ja, det får man väl erkänna så här efteråt. Okej. Så var det. Det var inga problem hemifrån, eller hade problem hemma kanske? Nej, men det var, jag hade ju skilda föräldrar. Jag hängde med en pappa med stort förtroende i kombination med att han i perioder kanske inte engagerade sig jättemycket i vad jag höll på med då heller. Det var nog en slags kombination där, tror jag. Så att och jag hängde ju konstant med någon som var något äldre. Så att det var bara hänga med. Och du nämnde då en kompis och vapendragare Martin då. Martin. When the Saints go marching in. Ja, exakt. Vem är han och vilken del kom han ha i din danskarriär? Han klev in i mitt liv. Jag gick i sjuan och han i åttan. Vi hade jumpa ihop. Och jag var en sportfåne. Och han gjorde en grej av att alltid vara vältränad som oss sportfånar. Utan att någonsin ha tränat. Och så lärde vi känna varandra. Det var någon slags hatkärlek på gymnastiken. Han kunde springa lika snabbt som oss som tränade och så vidare. Fast han rökt och var lite, inte gangster, men han var lite coolare än vad vi sportfånare var. Och veckan efter att han hade gjort gå baklänges tricket så tittade jag på hans fötter, tittade på mina fötter, tittade på hans fötter. Och så gick det upp en glödlampa. Fan, jag kan det här. Jag vet hur man gör. Men jag vågar inte visa någonting. Utan nattricken hem, hormonerna pumpade i kroppen, jag visste att jag skulle lyckas. Hem, jag lade ner en stor spegel jag hade på golvet, kommer aldrig glömma det här. Och så testade jag i mitt sovrum 2:30 på natten. Sen gick jag baklänges till klockan var 6, då farsan blev galen och skällde på mig som en dåre. Och så fick jag lov att gå och lägga mig igen. Och så tänkte jag så här, fan, om det inte sitter där när jag vaknar. Fan, jag skulle vilja be dig faktiskt om du skulle kunna göra en moonwalk på golvet här borta. I mitt kök. Tror du jag har möjlighet att göra det? Självklart ska jag... Ja, du kan ta av det. Nu ska vi bara se om Micke kan göra en moonwalk här i mitt kök. Jag ska nog filma det också, tänker jag. Men då är det ju en sån här street-grej, va? Det här lägenhet, vi dansar på gatan. Och på gatan då man skor på sig. Folk som dansar i strumplästen, det funkar inte. Utan då måste jag hämta dojorna bara. Ska du göra det alltså? Ja. Ja, men gör det, absolut. Ja. Så får vi se om det här plastgolvet duger då. Ja, fast nu har jag inga sneakers på mig idag, men det går säkert bra ändå. Ja, kommer chans. Ja. Ja, nu fick jag se live en direct här då, en moonwalk med mina något för stora Adidas dojer. Så där kanske kommer upp på Instagram det här klippet, om vi har tur. Men det här movet då, lärde du dig då, moonwalk, som det kommer att kallas. Det var liksom starten på allt. Det var starten på allt, men fortfarande så var det ingen som visste om det här. Utan det var ju en hemlighet helt enkelt. Men då, du gick inte runt i skolan och gjorde de här moonwalksen i korridoren och sådär då? Nej, var inte alls så kaxig då. Det kom senare. Jättehemligt. Nästa vecka, samma spänning. Lördag, inte Kungsan. Och så började ju folk, Martin var en av dem, några andra. Det var liksom lite mer moves från lite mer människor varje. Det var liksom, vi hade ingen YouTube att titta på. Vi hade inga filmer att titta på. Man säger att Flashdance hade haft premiär här någonstans och att folk blev inspirerade av det, men man måste ju liksom träna någonting innan du kan visa någonting. Och bara en moonwalk, jag menar, du kan gå in och så bränner, det blir som ett partytrick, en moonwalk och sen är det klart liksom. Och då började jag fundera över de där Shields och Yarnell. Fan, den där robotgrejen är ju cool. Så att jag addade några schyssta robotmoves som jag tyckte var schyssta då. Det handlar om huvudrörelse vänster höger och lite vänster höger arm ungefär. Och så väntade jag på rätt läge. Och så började folk snacka. Martin sa att han kunde visa och gjorde det där i skolan. Och Micke, ja, du kan också. Så att jag väntade och väntade och väntade. Och sen var vi på en disco in i stan. Cosmos vill jag minnas att det hette.
Och där var det dags. Fullt med folk, massor med folk att imponera på. Och så ja, några robotmoves och en gå baklänges senare så var man ju kung den kvällen. Det var liksom starten. Stod det liksom folk omkring typ applådera eller med öppna munnar då eller när man gjorde de här grejerna eller? Ja, men det var ju så att de spelade väl DJ någon lite hiphopigare låt än Madonna just det året då. Och så var det någon annan kille som gjorde något move. Och vips så blev det en cirkel 2-3 meter i diameter. Och folk stirrade på den här killen. Ja, men det är klart, då tog matchen chansen. Inkörde sin gå baklänges och någonting annat. Och jag hakar på. När man liksom pekar på mig, nu din tur. Och sen blev ju folk, var ju folk galna. Sen kom det ju fram folk hela kvällen och frågade. Vad har du lärt dig där? Hur gör man? Och så vidare. Och då var man ju kung den kvällen. Det var ju en härlig känsla. Och under 80-talet så föds det ju också liksom många nya stilar och man väljer inriktning och hur man vill dansa. Så jag tänkte att du ska bara få förklara några av de här dansstilarna som du gör dig känd som och som Icy Rockies också dansar. Du nämner ju här robot. Vad skulle du säga kännetecknar den stilen? Ska vi tillägga först också att mycket av det här är ju någonting, min upplevelse av det hela. Man tvistar liksom i dansvärlden idag om vad saker och ting kommer ifrån och vad det heter och vad det inte heter. Man ska ha klart för sig att 83 så visste vi ingenting. Jag pratar om att gå baklänges. Utefter det perspektivet att vi på den tiden inte visste någonting. Så robot var ju ganska, det säger sig själv att det är stela kroppsrörelser. Men även inom robotdans som hade förekommit tidigare. James Brown gjorde robot i någon av sina tidiga videos. Så finns det också olika liksom, stilar. Vi pratade om att man kunde se ut mer som en docka än puppet. Den här tänker jag på, den här klassiken när man liksom vickar med armen så här. Just det, så. Det är en sån här move som dyker upp alltid när det ska hånas i breakdance i tv. Då kan alla liksom göra den där vickande armen liksom. Och det var väl en sån där puppet-grej liksom, va? En skyltdocka vars arm går sönder i princip, va? Och vi var väl lite mer puppets, docker, jag och Martin då. Robotlasse var ju väldigt mycket robot. Finns de vissa industrirobot, små, knyckiga rörelser. Nästan som de här turistattraktionerna med de här som är silvermålade och så stilla som statyer. Human stager, precis. Ja, men det är ju en annan grej. De står ju i princip bara stilla och rör sig någon enstaka gång. Så de har ju tagit det åt det hållet, så att säga. Va? Men robot, ja, det är stel. Man är stel som en robot, helt enkelt. Industri eller puppet. Sen har vi någonting som kallas för popping. Mm. Och det var det som vi i Stockholm kallar för Electric Boogie. Som vi då skrivit i någon tidningsartikel var som att sätta fingrarna i ett eluttag, va? Och så fick man ström i kroppen, så det är fullt med waves. Och det här finns ju i USA och i över världen, så är det ju liksom jättemånga dansstilar. Det kan vara waving och tutting och popping en del och ticking och hitting och ja, för den vanliga människan så är det nog svårt att se skillnad. Men i Stockholm pratade vi om Electric Boogie. Man såg elektrisk ut. La till lite robot moves helt enkelt. Och sen senare när man blev lite upplyst, det kom hit folk som visste, folk började resa utomlands, så lärde man sig att ja, man kallar den här dansstilen för popping. Så vad var då Electric Boogie då? Ja, precis. Och där en av de pionjärgrupperna i USA, i Los Angeles, heter Electric Boogaloos. Och där säger man att där kom det där. Det var funk-eran före hiphopen kom egentligen. Och att amerikanerna i New York då tog det där och liksom, det vart Electric Boogie från Electric Boogaloos. Och så blev den hiphop. Den stående hiphopdansen bredvid Electric Boogie kan man säga. Mm, för boogie är väl en dansstil som härstammar någonstans i 50-talet. Det är rocksvängen, va? Ja, precis. Och idag med upplysningssamhället som är så kan man ju forska hur länge som helst och driva åt det ena. Och det kommer från capoeira eller det kommer från rocking eller boogie eller och så vidare och så vidare. Och i min värld så är liksom hiphop, det började med Cool Herc och musiksvängen. Och sen blev det därefter så att säga. Robot är egentligen inte en hiphopdans. Dans och det finns ju b-boys, breakare som säger att hiphopdans det är b-boying och breaking. Popping och locking kom ju tidigare egentligen. Och locking då, vad skulle du säga det är för någonting? Ja, det var ju The Lockers, Don Campbell också, som uppfann i min värld åtminstone då. Det är de här, man låser rörelsen, points, pekar med fingrarna. Ja, figurerat i ganska mycket funkvideos genom åren. Bounce gjorde väl locking ganska stort igen i Sverige så att säga. Med hjälp av ett par bra vapendragare, Robban och Manne och
Andreas och Prime och några till. Ja, och det dansas ju nästan uteslutande till funk om man går på Street Star till exempel. Mycket James Brown där. Mycket James Brown. I mina ögon, den bästa lockaren jag har sett i Sverige är ju Bebop som kom från England från början. De har kommit till Sverige någonstans där, 86 någonstans. Och han kanske vi kommer få anledning att komma tillbaka till längre fram, tänker jag, när vi pratar om svenska dansare på 80-talet. Men då ska vi lämna också de första två i Stockholm, men jag vet ingen som dansar locking just, var ju Kelly och Temba Tainton, två brorsor som hade förmånen att få dansa något år med där i början 83-84, som också kommer här från Axelsberg faktiskt. Röda linjen representerar igen. Alltid. Men om vi tar då den sista dansstilen då, breaking som du nämner här, som kanske är den som förknippas mest med hiphop. Ja, det är ju den mest akrobatiska delen av det hela, och det finns ju miljoner med varianter på det här också. Det finns en stående del i allmänhet innan man kör sina breaking moves. Och igen tillbaks till 80-talet så blandade vi allt hejvilt. Man kunde gå baklänges in i cirkeln, man kunde slänga sig ner och göra en backspin. Man ställde sig upp igen och man körde lite electric boogie. Det var liksom alltid en salig blandning. Kan sakna det lite grann, för idag är det väldigt specialiserat. Även om man kan se att de bästa breakerna snor influenser. Man gör freezes som bottnar kanske egentligen i ett popping move eller någonting. Man snor ju idéer överallt ifrån. Men breaking är ju den mest akrobatiska dansen av dem, absolut. Och ni som lyssnar på den här podcasten, ni kommer kunna gå in här nu under blogginlägget till Mickes podd. Och så kommer ni kunna se de här stilarna uppradade i den här ordningen, så ni kan se hur de ser ut samtidigt som ni, ja, kanske inte samtidigt som ni lyssnar på det här, men i alla fall så ni hänger med i samtalet längre fram här i podden. Här när den då liksom börjar spridas, den här dansen då i Sverige, och ni börjar lära varandra de här dansmoven, man börjar ta inspiration från varandra, hur fortsätter du att utvecklas som dansare här då kring 83? Ja, det gick ju väldigt, väldigt fort sommaren 83 där. Några har varit lite mer inriktade på den här på breaking-biten, och några körde lite mer robot och några mer electric boogie. Och det gemensamma för oss alla var vi träffades någonstans på Stockholms gator. Hade jäkligt kul. Vi enades om vi skulle splitta pengarna efteråt eller inte, och vilka som fick vara med. Någon hade en bandspelare med sig. Och jag brukar säga när man träffar unga dansare idag att alltså, det bästa man kan lära sig på är att dansa på gatorna. Man lär sig ofantligt mycket. Funkar inte det du gör, då stannar inte folk och tittar på dig helt enkelt. Du måste ha blicken uppe, du måste vara glad, du måste leverera verkligen stenhårt. Och det var ju inspirerat varann helt enkelt. Man såg en rolig gubbe som passerade genom ringen. Ja, men då härmar vi honom. Vi såg någon i publiken som såg kul ut. Någon hade sett ett tv-program. Någon rörde sig roligt. Då tog vi den och så gjorde vi den till vår egen. Tvistade man den och sen så levererade man den på gatan. Funkade det inte, då stannar inte folk. Dina kompisar, ja, de buar kanske inte, men de klappar inte händerna direkt heller. Och så fick man inte vara med, utan det var andra som kastades in i ringen istället. Så att det var en tävling om att vara herre på täppan varje gång man gick in i ringen. Och levererar man inte, då var man liksom ute. Och det gäller ju att gilla den utmaningen. Så att det var så vi gjorde. Och de här movesen, hur kom man ihåg dem? Skrev man upp dem hemma och satt och övade och hade olika namn på dem och sådär, eller? Ja, men det behövdes. Vi pratade om en nivå där, som jag sa, tre robot moves i en tunnelbanevagn för folk och tokstanna. Och tiden i skolan var ju likadant. När man hade dansat på ungdomsgården första gången så jag menar, en lunchrast kunde man ju stå och imponera på några tjejer man tyckte var snygga då med, direkt med små medel. Så att det var inte som idag där folk kan stå och träna waves eller flares eller backspins liksom i timmar och veckor för att den ska sitta ordentligt. Det var en helt annan nivå. Men det behövdes inte så mycket heller. Men 83 så bildas också något typ av crew, Crazy Moves. Precis, vi var ett gäng grabbar som brukade träffas på stan, och de flesta på södra sidan av stan, då var det naturligt, man åkte tunnelbana hem och sådär. Och vi bestämde att vi skulle ha som en audition på Axelsbergs ungdomsgård tidigt, och jag var skitnervös. Och vi skulle, alla var domare och alla skulle visa upp sig solo. Och det gjorde vi, och jag var en av dem ihop med Martin då, och vi ska se om jag kommer ihåg det här rätt. Jalle, Peter, Fyrsten, Arturo, Bobby, tror jag var första Crazy Moves. Från Farsta och Fittja var de då? Stämmer. Var det här folk som fortsatte dansa och representera? Nej, inte så många av dem. Crazy Moves hade vi en ganska kort. Vi gjorde väl något gig på någon ungdomsgård. Och sen så
blev lite meningsskiljaktigheter. Vi var ju inte kompisar från början, utan vi hade träffats på stan och vi blev osams och någonting. Jag kommer faktiskt inte ihåg riktigt. Vi drog inte det jämnt helt enkelt. Så att jag och Martin drog åt vårt håll ganska tidigt och de fortsatte ungefär en sommar till då. Och slutade nog någonstans runt 84 där. Mig veteligen. Jag har inte haft kontakt med de här killarna på många herrans år. Men om du säger att det var svårt att få liksom kunskap om hur dansen såg ut kanske borta i staterna eller hur andra danser höll på runt om i Sverige, så kom i alla fall ett program på SVT 1984 som kallas för Bägen, där det fanns någonting som heter Freak Out. Stämmer. Vad minns du av det programmet? Det var ju skithäftigt, och jag sa till dig Pontus tidigare här att det är fantastiskt att sen dess mig veteligen har TV inte gjort en sån här grej om streetdance, åtminstone liksom en TV-serie med många avsnitt och där man visar alla grejer. Något UR-program har jag sett någon gång genom åren, men det här var banbrytande verkligen, och ja, med den tidens mått mätt, bra produktion och så vidare, absolut. Och en stor audition någonstans som många dansare från hela Sverige faktiskt kom till på den tiden. Ja, var det inte liksom att det kom typ 84, det blev som en dansexplosion i Sverige? Det blev en dansexplosion. Första Breakdance the Movie hade ju premiär där någonstans, och alla vi kidsen som hade kört nu ett år, vi tyckte att vi var världsmästare. Många av oss hade dansat på lite ungdomsgårdar, fått lite betalt och lite sådär. Så då skulle vi liksom ta oss till nästa nivå då. Då hakade TV på och gjorde den här TV-serien. Vet fortfarande än idag inte riktigt hur allting gick till. Vi var väl många som tyckte efteråt att det var folk som kom med, och det här låter kanske bittert, men det var folk som kom med som inte hade varit på audition, och det var det ena med det andra. Men igen, det fanns ingen YouTube, fanns ingen internet, man fick inte tag i folk heller, utan någon hade sett någon som var duktig, men var man inte där den dagen så var man inte där helt enkelt. Gick det för snabbt här, eller den här liksom explosionen? För att det kändes liksom som att typ alla skulle börja dansa, eller i alla fall om man lyssnar på historien liksom, och att det liksom, ja, men du vet, det är som en trend som bara liksom följer ganska snabbt ändå, eller? Lite typiskt Sverige kanske. Det har jag gjort på i många år i USA innan det hände någonting. Och här blixtade det bara till ett halvår, ett år efter att de första hade börjat röra på sig. Vi hade våra första dansklasser 84. Jag kan tänka mig, man är 15 år och står inför 25-30 personer. Då var det inte bara mycket kids, utan det var alla, och det var vuxna. Det var alla varianter. 30 pers. Man har ingen aning om hur man skulle lära ut ett steg som man knappt kunde själv. Och så fick man bra betalt dessutom. Men det vart en hype, precis som du säger. Alla skulle göra, alla dansskolor hakade på. Vi råkade vara där. Så det var en inkomst då som du hade under tidig gymnasietid då kanske? Att du, ja, absolut. Ja, redan i nian så man hade ganska bra betalt. Man hade någonstans strax över 100 spänn i timmen. Och det var ju feta pengar på den tiden, absolut. För att göra en kul grej. Så att man mådde riktigt bra, tyckte det var riktigt häftigt faktiskt. Vi ska ta och titta på den här från Bägen, den här vinylen då. Martin Carbo har fått titta på den i ett program tidigare. Men jag tänkte, du har ju ännu mer koll på dansen vad han har. Så jag tänkte vi ska ta upp den här break-sidan, eller electric boogie-sidan kanske man kan kalla den. För vi har ju lite hiphop, svenska hiphop-profiler här. Vi har fyra stycken, va? Profiler. Vem ser vi där uppe som gör Bodywave där uppe till höger? Oh, Bodywave, det är Mr. Popsy, Carl Dial, multitalangen, underbar människa. Han var tidig med det här och fantastiskt duktig på att dansa, kan göra allt. Ge en boll, han kan jonglera med den, och ber han sätta den i en basketkorg så gör han det, och ber han sjunga så fixar han det. Grym dansare, verkligen, verkligen. Mm. Och det känns som att han blev lite av liksom ett populistiskt ansikte utåt för dansen här. Jag tror att det egentligen för Popsys del så kom det nog lite senare egentligen. Han är inte någon av dem som jag dansar mycket med på gatorna egentligen, utan han kände någon av de andra här och kom med på den vägen. Han har dansat en massa på gatorna, men lite senare, mig veteligen. Jag har inte dansat lika mycket med på gatorna som senare faktiskt. För han känns ändå kanske som liksom den mest kända profilerade dansaren från 80-talet, i alla fall för min generation. Jag vet inte om det stämmer. Ja, vi kommer väl in på det lite senare, men vi har ju några av grabbarna i Ice Rockers som fortfarande är aktiva dansare och som har producerat Eurovisionsschlager, festivalfinaler och vinster och varit med där och dansat. Så att, men Kalle håller ju på fortfarande och
Han är lite genreöverskridande har han varit. Ja, verkligen, verkligen. Men man kan se det här som du sa med hypen. Det här gör vi oss roliga av varje gång vi tittar på det. Men man ser att det är tv som är i farten. Det var ju inte så här vi såg ut i Kungsan direkt med rosa och ljusblå benvärmare. Och en massa du ser rosa glitter på Popsys kläder här. Och pannband. Och... Om vi tar nästa person här då på dansmovesen då. Så har vi Armwave, King Tut och Combined Wave som är de här dansmovesen som visas upp. Vem är det vi ser här då? Och det är den Electric Boogie-legenden Mark Allin som visar arm wave först då. En wave från vänster till höger genom kroppen helt enkelt. Nästa bildserie så gör han King Tut som ja, det hade väl sin storhet då och sen var det stendött i 15 år och sen hade den en renässans här för några år sedan där det var fruktansvärt populärt. Man kunde se i Pepsi-reklam och allt vad det var, fingertats och tats varianter på det här helt enkelt då. Ja, jag som stort Michael Jackson-fan sa ju det till det här innan att jag kommer ihåg den här dansen från Remember the Times när de faktiskt är i Egypten och dansar den här. Mm. Men jag tror knappast att de dansar den här i gamla antika Egypten. Nej, absolut inte. Men där kan man se hur man ser det tv-program. Men man får en influens någonstans ifrån. Och sen tog vi den och så använde vi den. Vi kollade inte på varann på film. Det fanns inte på kartan. Utan det var en kul gubbe, en serieteckning eller någonting som fick vara inspiration helt enkelt. Sen har du breakdance-biten då. Backspin, handspin och headspin. Den tredje personen som är en riktig hiphop-legend i ung ålder här på. Ja, precis. Här har vi Cherno, ja, som är också en multitalang som mig veteligen började som breakare. Här visar han en backspin och en turtle gör han och han gör en handspin och sen gör han en headspin faktiskt. Fruktansvärt clean på bild. Nästan som man misstänker att han har fiskelina i fötterna där eller någonting. Den är fruktansvärt stiff. Cherno han hade signature move vi snackade om häromdagen. Han gjorde en footwork med en monkey basic kallade han den för. Det var en av de första som satte sin egen prägel verkligen på moveset. Han gjorde den på ett eget sätt. Som man gillar stenhårt. Mm. Ja, jag känner ju främst till honom som rappare då. Men skulle du säga att han är ännu skickligare på dans eller? Cherno, han är ju urtypen för vad vi tycker är liksom hiphoppare. Men han börjar som dans. Jag har inte sett han poppa om jag ska vara ärlig. Eller köra electric boogie. Det tror jag inte. Men breakare. Han var en grym beatboxare. Grym beatboxare. En av de första. Grym rappare. En av de första som levererade där också. Och sen duktig musikproducent. Graffiti, ja, säkert målade graffiti. Det vet jag inte säkert. Men precis som vi alla gjorde alla bitar. Och han levererade verkligen det. Och all, ja, kände i hiphopkretsen för att han alltid var så clean klädd dessutom. Det var alltid snygg, det var b-boy style hela vägen. En riktig svensk hiphop-legend. Ja, riktig hiphop-legend här i Sverige. Jag jobbar och säljer plastbaserade stolar faktiskt. Apropå du som jobbar med möbler, han jobbar med det. Jag säljer till något afrikanskt land, jag kommer inte ihåg var han är från nu. Men, oh, spännande. Sierra Leone, jag har hört talas om någonstans. Ja, jag tror det. Okay, cool. Nästa person ser vi här som dansar robot, då, den fjärde och sista personen. Grundstegen för robot. Och det här är en person som tyvärr har gått bort idag. Ja, vi fick höra här faktiskt bara för en vecka tidigare sedan att Raymond, som han heter, kommer jag inte ihåg vad han heter efternamn, men Robot Raymond tydligen har lämnat oss här för inte alls så länge sedan. Jättetråkigt. Men en profil på Stockholms diskotek på den tiden. Han och Lasse som vi sug upp till, det var något år äldre än oss. Och han visar lite robot moves här, en typisk gång framåt med väldigt stela ben och någon armrörelse här. Grymt. Ja, och vi pratar om en bild här som sagt. Men jag kommer fotografera den här i en högupplöst bild för er lyssnare. Så att ni kommer kunna se den här på gatuslang.se och se hur fantastiskt vackra de här är i sina rosa och lila benvärmare. Ja, typiskt svensk tv-produktion. Inte riktigt som sagt med hur vi såg ut just då. Men nej, det här är ett kultprogram verkligen. Det här är mer looken för så här aerobics som gick på, också var väldigt stort på den tiden. Absolut, absolut. Det är väl därifrån man har fått det säkert.
Men vad hade du för stil då kring 83, 84, 85 här? Hur såg det ut? Det var, jag har någon notisklipp på oss där när Dagens Nyheter dök på oss på stan och vi hade kommit trea tror jag i Stockholms Electric Boogie-mästerskap. Då var det väldigt populärt med korta byxor. Jag tror mina slutar 1,5 decimeter ovanför vristen. Det ser superfånigt ut. Och sen var det vindjackor. Vindjackor var ju perfekt att snurra på ryggen i. Så att det var vindjackor. Nike förslagsvis. Inte för stora loggor på ryggen då som fastnade och så här, va? Nej, men det såg ju skitcoolt ut när man hade snurrat på den här loggan. För då blev den alldeles snurrad liksom. Så det var ju lite coolt. Om man kunde få det, då hade man en schysst backspin. Men Nike, det kom väl från Breakdance the Movie också. Där hade de Nike-sponsrade vindjackor. Sen blev det samma här. Kläderna och stilen var ju såklart viktig. Man ville ju dansa coolt och se cool ut när man dansar. Men det kanske absolut viktigaste var ändå musiken man dansade till, eller? Absolut, absolut. Och det var också svårt på den här tiden. Ute på diskotek, ungdomsgårdar så spelade man ju Madonna, Michael Jackson, så det visslade om det och svensk pop liksom, va? Utan många gånger så fick man ju köra till den musiken så att säga. Hade man tur så hade de ja, någon rap-tolva. Rock It kom ju tidigt med Herbie Hancock, Grand Mixie DST eller möjligtvis Buffalo Gal. Malcolm McLaren kom ju då också. Så att musiken var ju jätteviktig och blev viktigare och viktigare framöver. Men det var svårt. Diskoteken spelade inte sån här musik då. Nej, jag tycker vi ska... Ja. Men jag tycker vi ska lyssna på tre ljudspår som du har valt. Tre låtar som är grymma att dansa till, antar jag. Ja, det här är ju om man säger Icy Rockers eller Micke eller Mick och Martin, vi var nästan ett begrepp som ett par när vi dansade, så är de här tre låtarna de som folk förknippar oss mest med, som jag personligen har dansat mest till. Och Buffalo Gal är väl den som levererar mest hiphop av de här, så att säga. De andra kom in lite senare när vi lite mer hade specialiserat oss åt stående dans helt enkelt mera. Men det är ändå låtar som står sig och dansar till runt om i hela världen och som folk har dansat till med den här stilen, tänker du, eller? Ja, framförallt Buffalo Gal. Det var ju ett hiphop anthem tidigt, absolut. Och även Tour de France som vi ska lyssna på lite senare. Men den var ju känd via Breakdance the Movie. Mycket känd dansen, en av danserna där i då. Ja, ska vi börja med Buffalo Gal? Vi börjar med Buffalo Gal. Gåshud. Boy, that scratch one is making me itch. Two buffalo gals go around the outside, round the outside, round the outside. Three buffalo gals go around the outside. Jag har alltså Malcolm McLaren och Buffalo Gals. Ni hade en rutin till den här låten då? Ja, det är ju fantastiskt. Det kommer tillbaka liksom 30 år senare. Det är helt galet. Men med min och Martins grej var mycket att vi var tajta som par. Det var vår grej. Vi kom på ganska tidigt att folk stannar på gatan och får se där annorlunda extra. Och när man står 10 grabbar och alla slåss om uppmärksamheten. Och när en kille har gått in och gått baklänges och kört lite robot. Nästa kille går in och kör lite breaking moves. Ja, men vi måste ju ta det till nästa nivå. Vad gör vi då? Vi har ingenting som är värre än vad som redan har levererats. Okej, men vi går in och kör det samtidigt. Och då ska man ha klart för sig att 83-84, varken jag eller Martin har någon skola dansbakgrund. Räkna takter och sånt där, det finns inte. 5, 6, 7, 8, nu kör vi. Nej, nej, nej. Utan vi lyssnar på musiken. Introt på den här låten, första takten börjar. Martin gjorde ett litet hoppsaskutt framåt med en slags bakvänd King Tut. Första fyran. Jag gjorde nästa fyra, men vi visste inte vad fyror var. Så gjorde vi det framåt tills vi kom till mitt i cirkeln. Så ganska corny ut. Men då stannar folk, bara det är två som dansar. Bara en sån grej fick folk att stanna. Sen körde han solo, jag körde solo. Han solo, jag solo. Och så gick vi tillbaka tillsammans. Och så fick vi alla applåderna. Då var det ju våra cash. Och så byggde vi det vidare från det. En fantastisk låt. Otroligt mycket minnen.
Vita handskar, spegelglasögon, vindjacka, förkorta byxor och sneakers. Det var det ni hade på er. Det var det vi hade på oss. Grymt. Vi ska ta nästa musikexempel som låter så här då. Ja, vad var det vi hörde här, Micke? Här var det Kraftwerk och Tour de France från, ja, blev ju känd från klippet i Breakdance The Movie när Turbo, eller Bugler Shrimp som man kallades för, egentligen går ut och sopar utanför någon affär med en sopkvast helt enkelt och influerar en hel Electric Boogie-värld. Fantastisk musik. Alltid inspirerande att höra, helt klart. För electric boogie-dansa eller popping-dansa ska vi säga. Breakare går kanske inte lika mycket loss på den typen av musik då. Men det här både lyssnade du och dansade till då? Absolut, absolut. Det här var inkörsporten till Kraftwerk. En favoritgrupp under många år sedan framöver, absolut. Så liksom, som hiphoppare så behövde det inte vara liksom nödvändigtvis klassisk hiphop man dansade till då? Klassisk hiphop på den här tiden, alltså det 83-84, det fanns knappt att få tag i. Det var, jag menar, tittade på Åhléns eller Stora Varuhus, så i bästa fall så hade de New York eller The Message med Grandmaster Flash. Det var det rockigt, det var ju inte liksom hiphop egentligen heller. Herbie Hancock, Buffalo Gal fanns. Det fanns inte, det var importbutikerna. Och det var inte mycket rap där heller. Jag kommer ihåg första gångerna, de hade ett importfack bland alla skivfack så att säga. Och det var kanske en decimeter. Och du visste inte, aldrig hört musiken, var ju tvungen att lyssna på alla skivorna. Och tidig rap på skiva då, det var kanske inte det som vi tyckte var hiphop lite senare. Det var ju band som spelade, Sugar Hill Records. Det var ju ett band som lirade och sen så rappade man på det. Och vi tog influenser överallt ifrån. Vi tog den musik som behövdes helt enkelt. Mm. De passade det vi gjorde. Gick vi igång på någonting annat så kunde vi lyssna på något annat, absolut. Och så gjorde vi det till våran pryl. Vi ska ta och lyssna på det tredje exempel som låter så här då. Six simple synthesizers playing on the sun. Six simple synthesizers playing all along. Six simple synthesizers playing on the sun. Six simple synthesizers playing all along. Ja, vad var det här för någonting, Micke? Det här var Six Simple Synthesizers med Man Parrish, också elektro. Och det är så för att förstärka, gör man ett gig framförallt för att förstärka de här elektriska rörelserna, så är det här perfekt. Som sagt, kanske inte, vi enades väl någonstans kring breaks lite senare. Funk och break, det funkar både för breakare och poppare och lockare så att säga. Men här om man skulle man gå in och köra på ett jam, om man skulle på scenen och man fick önska en låt och vi skulle köra ett elektronummer, då är det här man förknippar Mick och Martin med. Det, så är det.
Och då är vi inne på liksom andra delen av 80-talet, när den här kommer. När den där kommer så är det lite senare. Kan jag inte utgivningsdatumet i huvudet, skulle jag tro att det är där någonstans 85-86, helt säkert. Men tar vi min dansresa där, så kan man säga att 84, Bagen, Breakdance the Movie, vi fortsätter dansa på gatorna allihopa, och vi lär oss sakta hur saker och ting fungerar. Vi ställer upp lite tävlingar, och 85 så vinner Double M Crew det som kallas för Stockholmsmästerskapen på plattan, som markerar lite grann början på någonting nytt och lite avslut på den första delen i hiphopdansens tidiga början, kan vi tycka. Mm. Ja, för du får lite dansmeriter då, som du nämner. Du kommer trea i Electric Boogie SM 84 då. Mm. Och 85 så vinner ni då. 85, efter massa deltävlingar 84 runt Stockholm, så där jag och Martin kör. Vi har ju klippt med Crazy Moves, och det har hänt lite andra grejer. Folk har sina olika crews till höger och vänster. Vi tävlar på gatorna mot varandra och så vidare. Men det börjar bli lite tävlingar. Jag tror att andra dansgrupper vinner något SM. Det var alltså SM i varje stad, vill jag på säga. Alltså man visste till slut inte vem som var mästare eller inte. Men i Stockholmsmästerskapen 84 gick vi till final på plattan. 85 i juni, om jag inte minns galet, var finalen där. Den sopade vi hem då, jag och Martin. Och Robotman var med då. Kände robotikon också, en av de tidigare streetdansarna. Mm. Och ni vinner över ett crew som heter Abdullah and the Rockers då? Vi vinner över Abdullah and the Rockers, precis. Och det var ju en ganska stor tävling, som du såg på något dokument. Det visade mycket sponsorer och Stockholms stadsdelsförvaltning och allt vad det var för någonting var med och pyntade här. Och det pratades i ett halvår säkert om vad det skulle vara för prispengar. Gigantiska pengar ryktades det om. Och jag har faktiskt fortfarande första priset hemma hos mig. Hänger på väggen. Det är en trumma. Så det var inga cash? Bakom. Det var inga cash, det var ingenting. Vi fick göra en show på Kulturhuset en månad senare, och så vann vi en trumma. Nu sägs det att det faktiskt var Tetio Kärnos pappa, Amado Ja, som har gjort trumman. Det var kul faktiskt att höra från Tetio eller från Kärn om det kan stämma. Men det var vad man sa till oss, och vi vann den här trumman och var jävligt besvikna faktiskt. Men så var det. Det var fullsatt platta. En jäkla massa tusentals människor, och Abdullah and the Rockers hade en electric boogie dancer och var resten breakare. Vi hade en lite mer story i våran grej. Vi hade ett smurfnummer, alltså lite inklipp med där jag och Martin var smurfar som dansade, och så var det Gargamel, var Robotman, som jagade oss, kan man säga. Så ni var utklädda då till och med? Nej, vi hade stora vita baggisar och en collegetröja, men för att se ut lite som smurfar så var det vita baggisar så att säga, va? Ah, men, okay. men det var ju också en ny grej. Om man sett alla, vi hade 4 minuter på oss att tävla. Och vad ska vi göra? Alla var ju duktiga, tyckte vi då på den tiden. Ja, men vi gör någonting annat. Om inte minns fel så var det Martins mamma som var pianist på operan på den här tiden. Och hade sett en jäkla massa ballettdansare som tyckte att alla gatudansare bara stod och tittade ner i marken. Vi tyckte hon var skitfånig, för att vadå, det var ju moves. Men de sa, titta på stora dansare, Fred Astaire och så vidare. De tittar på publiken, man måste vara glad, måste förmedla någonting. Ja, okej, då börjar vi lägga in lite humor på det, lite mer tanke. Vi gjorde en story då, de andra dansade till en låt rätt och slätt. Och det är klart, ska du få 6, 7, 8, 10 tusen folk på plattan och skratta och rösta på mig, ja, då måste man göra något extra. Och vi gjorde något extra den där dagen. Så det var publiken som avgjorde vinnaren? Nej, det var en jury, men det är svårt när 7-8 tusen människor jublar, så är det ju svårt att säga nej liksom för en jury, absolut. Jag kan fortfarande idag ta individuellt vi mot Abdullah. Nu var de lite mer break och vi var lite mer electric boogie, om man säger, överallt. Så, men dansare mot dansare så var vi ju inte ett snäpp bättre än dem. Men det var ju som paketeringen av det hela som gjorde att vi tog hem det hela då. Och det här liksom att det finns en sån stor publikt intresse för dansen här då, gör ju att det också finns en kommersiell kraft i det hela. Precis, det vart väl startskottet på att börja kunna göra någonting av det här. Vi gick ju fortfarande i skolan och så vidare, men vi var lärare redan på den tiden, 85. Jag tror jag hade måndag, onsdag, torsdag, lördag, söndag var klasser 4-5 dagar i veckan. Galet, över hela Stockholm. Men det som hände, som var specifikt för just den här dagen, var att jag fick göra en radiointervju direkt efter tävlingen. Gjorde den här radiointervjun och får frågan, jag har det faktiskt där på någon kassett någonstans här, man får frågan så här, ja, men hur ser liksom en hiphopgrupp ut? Och jag talar om att, ja, men en hiphopgrupp, det är några som målar graffiti, det är några som dansar popping, det är några som breakar och det är några som rappar och bla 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 bla.
Och liksom föds en liksom vision av att det där fan ska vi göra hela grejen. Så att vi sätter oss ner med Bullen Rockers efter den här tävlingen. Om det var på Max eller McDonalds. Och så spånar vi lite grann vad vi ska göra för någonting framöver. Och ett par timmar senare, några, får jag beklaga fortfarande, några fick inte vara med. Och några var med, jag var en av dem som var med. Bildade vi Icy Rockers helt enkelt. Ja, och vid bildandet av Icy Rockers där då 1985 då. Vilka ingår i liksom första upplagan? I första upplagan så var det jag, Micke, Martin och Kasper Blom. Jättekände gatudansare och profil i danskretsar på Stockholm på den tiden. Och sen var det Peder och Christian och sen även Danne Malmer. Och det var ni som dansade då? Ja, och Abdullah ska vi säga, jävligtvis från Abdullah och Rockers var också med på ett hörn där. Första året var ganska så att vi hoppade lite ut och in med medlemmarna där. Men vi var med från början. Och vad kan du berätta om då Kasper, Christian och Peder som dansade? Fantastiska människor i hela bandet och jätteoriginal. Och Abdullah som alla tror här efteråt, det var en svensk kille, Christian Juvenius. Han är mörkt hår, någon kallar han för Abdullah en gång. Och sen blev det Abdullah and the Rockers, lite krasst. Fantastisk karaktär, människa, underbar kille. Christian Juvenius var en längre breakare, en sprallig kille. När man läser om oss på nätet så kallas han ofta för hockeyligan. Hade väl en hockeyfrilla tidigt. Och det blev hockeyligan helt enkelt. Han gjorde ju sin karriär och är fortfarande aktiv dansare i After Dark. Dansade med Danne Malmö, den andra breakaren bakom Carola när de vann Melodifestivalen. Och det är lite kul hiphop. Eurovisionsschlagerfestivalen vinnare och så är det två b-boys som står bakom. Jag kan ju tycka att det är lite kul. Peder var väl den som anses vara den bästa breakaren de här åren, 85 till 88, 89 någonstans. Komplett, fruktansvärt akrobatisk kille. Mycket duktig, mycket karaktär också. Hittar på sina egna grejer. Danne Malmö likaså, en riktig spjuver. Han var med också tidigt i musikalen Fame och gjorde sitt namn i dans Sverige tidigt helt enkelt. Mycket karaktär där också, mycket karaktär. Så det här är liksom personer som har försörjt sig och liksom fortsatt arbeta inom dansyrket så att säga efter. Ja, Danne och Christian, ja, Christian är ju fortfarande aktiv. Danne dansar inte så mycket längre, men gjorde då under ett antal år framöver, men inte så mycket hiphopdans så att säga då. Utan de fortsatte i med annan dans helt enkelt. Absolut. Mm. Vi måste ju prata om Martin givetvis, min kompanjon där som också var bland oss poppare, liksom den, vad ska vi säga, spirituella clownen som hittar på sjuka grejer och fick det mest banala steg att se magiska ut. Man visste aldrig vad man hade han, men en fantastisk karaktär han också, absolut. Men ett hiphop crew är inte komplett med bara dansare, eller hur? Nej. Utan det var också två målare, två rappare och en DJ då. Precis, och där kom ju visionen in där. Vi skulle göra någonting, någon extra som ingen riktigt hade gjort tidigare. Så att vi tog in legendaren Rockski som DJ. Vi hade Carbo som hette MTC som rappade först. Jag vet inte, jag tror inte han sa det när han var hos dig, men jag har påminnt han någon gång. Vad står det för? Martin Tappani Carbo. Enkelt. Ja, ja. Det finns faktiskt på någon graffiti tidigt också där det står just MTC. Om man har glömt bort det. Och sen hade vi Almighty, Tony Laurent som rappar också tidigt då. Och då var vi väl ganska kompletta förutom graffarna då. Så att då de kungarna, två av de tidigaste pionjärerna på graffscenen, det var ju Sig och Dizzy. Så att de hängde med så ofta vi kunde och hade sådana uppdrag där vi kunde vara hela ligan. Och då gjorde Sig och Dizzy en fräsch piece i bakhand på scenen helt enkelt. En whole car höll jag på att säga, men en stor graffiti över hela scenväggen. Och sen så hade vi DJ-set med Ski på The Ones and Twos och Tony och Martin på rap som delar av showen. Vissa delar låg på kassett och sen så körde de live cuts och live breaks och så rappade rapparna. Och ibland rappade de över när vi dansade och så var det ett helt hiphop-set helt enkelt. Och ni umgicks också då som kompisar, utan det var inte bara liksom en professionell ihopsammansättning, utan det var för att ni liksom kände varandra och hängde i samma kretsar. Ja, alla de här människorna hade vi hade ju hängt, det här i 85 så hade vi hängt i Kungsan åtminstone ett och ett halvt ihop. Men vi kom ifrån, många av oss kom ifrån från södra sidan, men inte alla. Så att vi var inte barndomskompisar, absolut, men vi hängde ju då. Det var ju
dans och hiphop var ju allt. Det var helgerna giggade vi på, eller hade kurser ihop någonstans, eller så träffades vi i Björns trädgård där vi hade en replokal länge, eller på Fryshuset, eller ja, vi var mer eller mindre oskiljaktiga under de här åren, kan vi säga. Det var galet mycket tid som gick till det här. Vi gick inte och tog dansklasser någonstans, vi levde det här hela vägen. Och ni levde ju också ekonomiskt på det här ett tag då, gjorde ganska många olika speciella gigs för olika företag och på olika stadsfester och sådär. Ja, vi har gjort massa tokiga grejer. Vi har väl några VHS-kassetter någonstans på, där vi uppträdde på liksom LO-stämman. Det låter ju jättesexigt i hiphop-svängen. Med liksom röda flaggor och grejer. Men, och 300 kostymmänniskor. Men det gav cashen och vi gjorde vår show. Det var ofta något budskap i det hela. De ville se ungdomskultur. Då hade vi någon stories kring det och så vidare. Och sen så bjöd vi på 5-10 minuter hiphop på slutet. Där det var live cuts, rap och street dance som det ska vara. Vi dansade företagsgig. Vi gjorde något för Vattenfall. Det var också lite häftigt med kostymer och kläder. Vi pratar trots allt 85-86 med liksom bröllopsklänningar och kostymer och b-boys som breakade i den här utstyrseln och gjorde Vattenfalls historia liksom. Ja, mycket sådana tokiga grejer. Ja, ni gestaltar kungen och drottningen också, ett nummer, eller hur? Precis, kungen och drottningen fick breaka 86 i Vattenfalls historia. Det var ett stort år för Vattenfall tydligen, och då fick vi göra det, och då köpte vi in en brudklänning helt enkelt och kostym till Christian och Peder som genomförde det här numret. Så jag körde ett b-boy nummer i de kläderna. Rätt fantastiskt. Mm. Televerket, det var galet mycket. Vi dansade för Ingvar Carlsson, statsministern, gjorde vi, som också ville se ungdomar då och så vidare. Stockholmsnatt, premiären dansade vi på givetvis. Massor med såna här små turnéer runt om i Sverige på, eller alla möjliga uppdragsgivare givetvis då. Det låter ju inte som att ni var särskilt inskränkta, alltså fyrkantiga i hiphop-syn om man gör den typen av gig, eller? Nej, och visst, vi har fått en del sådana, det var liksom sellout då, men väldigt viktigt för oss var att bevisa vad vi gjorde för någonting. Men klart, men har du en uppdragsgivare som säger att och här, vi vill göra en grej här och vi vill ha det här, då får man ju liksom leverera det om det är saker man kan stå för. Annars får man liksom hoppa av den där grejen. Så vi gjorde grejer vi kunde stå för och tala alltid om att det här är hiphop hela vägen. Så att vi kör de här grejerna som ni vill ha, men vi vill också leverera den här avslutningen som det oftast var då, där vi var liksom solon och freestyle och rap och DJing. Men så ni var liksom seriösa på den här tiden ändå och liksom registrerat företag typ, eller? Nej, det fanns ju inte på kartan givetvis. Skulle man ta det till någon ytterligare nivå så var väl det liksom nästa grej att det skulle ha blivit så. Men vi var ett bunch of kids som bara hade kul ihop, och cash och den här seriösa ådran, det var något som liksom bara kom av det hela. Det var Karl som talade under bordet alltså. Va? Ni fick svart pengar. Jag bara skojar med dig. Ja, men det var väl en del. Var det kommuner och grejer så var det ju alltid som det ska vara givetvis då. Men det fanns andra bitar också. Absolut, helt klart. Men du som hade liksom mest kärlek för och dansen på den här liksom tiden, hur såg du på graffiti, DJing och rapping då som dina kollegor höll på med samma crew? Jag älskar hela prylen. Alltså jag får ju gåshud om jag ser MC som freestylar till en DJ som cuttar. Det är liksom, det är gåshud fortfarande. Det spelar ingen roll vad jag för ålder. Och graff, jag är totalt superkass på måla, men att fylla i och vara med ute en natt när det händer, det är ju så jäkla obetalbart. Jag intresserade mig för DJ-prylen, så att jag på DJ-et en hel del också då, absolut. Men beatboxat, jag har beatboxat bakom Carbo. Funkade det inte med skivspelarna eller han ville ha en beat, ja men då körde vi en beat. Så vi gjorde hela grejen allihopa. Vi ska fortsätta lite med tipsandet här, tänkte jag. Du har ju fått välja ut 3 filmer. Om man nu vill liksom studera breakdance, om man ska börja någonstans. Som inte du kunde börja med, helt enkelt. 3 DVD-filmer som ligger här på bordet. Precis, och man kan väl ta bara det här. Nu pratar vi breakdance, och då ska man väl säga hela tiden i allt vi pratar här, Pontus, att allt det här är ju liksom mina värderingar. Det jag har lärt mig och inte lärt mig. Det finns absolut, idag finns det ju mer eller mindre doktorer i det här. Folk som har hållit på från de här åren som fortfarande finns och som har studerat det här in i minsta detalj. Så att, och man forskar massor i det här, så är det fortfarande, det här är min syn på det hela från den tiden. Vi vart ju upplärda med att det är breakdance.
synas till exempel. Jag såg på nätet häromdagen Crazy Legs talade om hur man liksom uppfann det här ordet. Det var någon manager till Rocksteady Crew som sa breakdance, och så tog media det, och så man pratade annars om breaking eller b-boying eller rocking eller någonting. Och, men vi, för oss hette det ju breakdance eftersom Breakdance the Movie kom, och då blev det så att säga då. Och tar vi de här filmerna som vi kikar på, så tycker jag att Beat Street, en av de första filmerna, var som liksom fångade det vi pratar om hiphop här. Här fanns hela prylen, även om det är lite sådana här corny stories i det hela också. Men den har liksom fångat, och det är många legender med i den där. Den tyckte vi väl alla var mer äkta, ska säga, än Breakdance the Movie, som var lite grann som Bagen. Det var lite benvärmare och lite rosa och lite mer färg. Det kanske var så också i Los Angeles på den tiden, att det var lite mer så än vad det var i Bronx och New York. Och visst var det så att liksom storyn var väl lite i andra hand. Det var väl liksom dansnumren som var häftigast. Ja, precis. Och rap-grejerna, DJ-grejerna som är med i det hela. Och jag tror det vi fångade upp var liksom feelingen här i New York på den tiden. Man snodde ström ifrån gatan, och man gjorde någonting balt av det som fanns. Man inredde någon lägenhet med liksom förfallna grejer. Man tog det man hade och man var glad ändå. Och sen levererade man fett. De andra filmerna är ju egentligen, nästa film är egentligen tidigare rent krasst, men inte i Stockholm, Wild Style, som kanske ännu mer på riktigt, så med klipp också, med massa legender som är med i, men som jag tycker fortfarande får gåshud när jag ser den, absolut. Och det är ju inte världs mycket dans i, men det fångar den där tidiga hiphop-flavorn. Jag tycker att den håller idag 2015. Jag kan se dem hur många gånger som helst. Jag har sett dem hur många som helst, kan se dem fortfarande. Sen har vi en tredje film. Det här är ju lite roligt eftersom det är en svensk, Quincy, som har producerat den här. Men som jag tycker också att det är samma feeling. Den fångar liksom hiphop-feelingen i det här. Det är The Freshest Kid, History of the B-Boy, som jag gillar stenhårt också, med mycket intervjuer med många legender som var med och berättade sin story i det hela. Ja, och det är alltså Quincy Jones Jr. eller QT3 då, som växte upp i Stockholm och var en duktig dansare. Absolut, absolut. Jag har dansat en hel del på gatorna och även på en del gig faktiskt, ja. Och han har ju producerat flertalet filmer, The Freshest Kids då, men också Beef-filmerna till exempel ligger han bakom. Och han bor väl i Los Angeles och producerar alla möjliga artister. Han har producerat Ice Cube till exempel, mycket av hans bra material. Tupac, LL Cool J, ja, jag tror the name goes on, det är liksom en lång lista. En fantastisk kille, häftigt att ha träffat honom innan han blev denna när idag så att säga. Ja, umgicks du med honom på den här tiden? Ja, vi alla de här, vi som dansade, då vi träffades i Kungs, han hängde där. Jag har någon story, vi sprang in i Quincy och Martin på stan, och så träffade vi Popsy, och de hade sitt eget crew på den tiden som hette Berserk. Och Quincy, han ville hem och käka glass, han gillar glass. Och skulle han hänga med sin tjej som han höll väldigt kär på den tiden. Mysan, om jag inte minns fel. Och så att han drog, han hade ett gig på Boulevardteatern på Götgatan. Och skulle få bra betalt dessutom. Men han ville vara hemma med tjejen och käka glass. Så att han drog, så lämnade han mig och Popsy och Martin där. Och vi sa, men vi tar gigget. Vi har aldrig dansat ihop förut mer än på gatorna. Så vi gick in och så levererade vi 20-30 minuter streetdance. Mer eller mindre freestyle. Vi stod väl en timme utanför på baksidan av Boulevardteatern och repade. Och det var dörrar och någon kuliss där, kommer jag ihåg, som en töcken nästan. Det var fantastiskt minne efteråt. Vi skrattade i 20-30 minuter. Huxlux står man inför 400 människor. 16 och ett halv kanske gammalt. Och man vet inte vad man ska göra. Och mina två danskompisar, de har lämnat scenen med en dörr. Liksom. Och då gäller det ju att leverera. Direkt musiken rullar. Det är bara att köra. Och Huxlux öppnades en dörr och så hoppade någon in och jag hoppade ut. Och så skrattade vi åt varandra bakom scenen. Och sen så körde vi igen. Och folk jublade som tusan. Det var galet. Galet häftigt. Ett annat stort gig ni gör är ju på pubhuset då vid Hötorget. Det var väl bland det första vi gjorde som Ice Rockers. Vi hade kontakt med pub och Konsum som det var då. Så att vi trodde inte det var sant och byggde upp en stor scen på Hötorget, mitt på Hötorget. Det var en massa graffiti, målningar bakom. Och vi fick, betalningen var en jäkla massa kläder.
Jag tror Ski nämnde någonstans att det var kläder för 50 000 och det var en jäkla massa pengar på den tiden. Lite grann beroende på vem man var i gruppen. Rapparna Tony och Martin, de plockade ut snygga kostymer. Ski kommer faktiskt inte ihåg vad han hade för kläder på. Han hade ju en thrillerjacka, Michael Jackson. Om det var därifrån eller inte, det vet jag faktiskt inte. Jag plockade ut en Tacchini, Sergio Tacchini overall, sandpocketbriller, någon munkjacka, nya Levi's jeans, nya sneakers med fat laces, någon skjorta och någon tröja. Ja, du hör ju, och vi pratade ju 85 trots allt, så att det var en galen grej faktiskt. Hip Hop Happening hette det, stor reklam för tidningarna. Ja, så fresh gear då alltså var en viktig del. Det var riktigt att vara fresh. Det var riktigt coolt att vara fresh givetvis. Vi gjorde ju ett nummer i tre poppin killar i bara Tacchini overaller in bakom scen och bytte om till liksom en jeans fresh dress med snedvända kepsar och jeans och sneakers. Ja, lite kul faktiskt. Och då har du ju en bondelid piqué på dig då. Då hade du blivit utbuad 85 alltså. Då hade jag blivit galet utbuad 85, garanterat. Men då liksom den här eran med Icy Rockus tar ju slut på 80-talet då. Precis, det var ett galna år. Vi började 85, vi gjorde våra sista grejer 88, jag gjorde lumpen 88, men vi giggade en del 88. Vi var i år en vecka, giggade. Vi gjorde ju alla de här små turnéerna och så vidare. Battlade en del, gjorde vi givetvis. Men det var en dansscen som tyvärr tog vi väl lite udden av det själva, eftersom vi tog tvåan i den här stora tävlingen och vi som vann, det är klart, det var ju en slags all-star-grupp av det hela då. Så att, men det var mycket hiphop jam. Det var ju, där började också den här riktiga hiphop-grejen där vi började ordna alla jamsen. Det var ju på de här jamsen efter 85, 86, 87. Det var då vi hade live DJs, live graffiti. Det var alltid någon av graffarna som gjorde flyersna till jamen. Biljetterna var liksom graffinspirerade. Och det fanns alla elementen där. Det var då också battlescenen blev större. Så det var fantastiska år faktiskt. Men vad var det som gjorde då att Icy Rockus la ner? Ja, det som hände, det började väl lite grann med att man fick andra intressen. Jag tror Tony och Dele var ju inte. Kasper lämnade först och det var liksom en kompisgrej. Jag och Martin var tajta, han var den tredje popparen. No hard feelings, vi är bara bra polare idag. Men man kände sig lite utanför. Christian och Danne försvann ju åt showdanshållet så att säga. Va? Så att, länge var vi bara tre dansare. Jag, Martin och Peder så att säga. Då kom Freeze in som idag är en legend och kultfigur i breaking-scenen i Sverige. Och stora delar av världen om jag har förstått det rätt. Ja, från Göteborg va? Från Göteborg, precis. Och vad ska vi säga också som är viktigt under de här grejerna. Vi gjorde ju kanske fortfarande ett av de största hiphop-jammen i Sverige. Two Death Days of Hip Hop i 86 på Fryshuset med Tilla Rock och Mr. Wave, Icy Ice, Shake, stora dansprofiler från New York City Breakers, graffiti och hiphop-eliten från Köpenhamn och Västerås och Sundsvall och hela Sverige var där så att säga. Och efter det samarbetet då allting egentligen blossade upp. Så 86, 87, 88 var ju riktigt stora hiphop-år så att säga. Vi bytte, ja, alla, vi åkte till varandra städer, hälsade på och bytte erfarenheter och idéer helt enkelt. Allting blev större, proffsigare, folk började göra skivor och så vidare. Men det blev också för våran del så folk fick andra intressen. Vi kämpade på och 88 gjorde lumpen. Ja, man glider isär. Jag gjorde lite robotgig efter det. Martin Carbo gick ju vidare i musiksvängen. Christian Danne hade ju börjat dansa annat. Och sen så rullade liven på liksom. Så att jag tror 88 gjorde vi våra sista gig som Icy Rockers. Men vad tänker du med livet då liksom, när du lämnar Icy Rockers? Du ska göra in i lumpen och liksom 80-talet över och gå till 90-talet. Vad hände då liksom? Ja, det var också en fantastisk, en annan fantastisk era tar ju vid där. Jag är ju lumpen 88 och försöker hålla lågan brinnande. Vi gör lite gig. I lumpen får jag smeknamnet Farfar Hip. Världens äldsta hiphoppare 1988. Det är ju lite kul så här några år senare när hiphoppen är större än någonsin. Men efter lumpen så det överlevde inte det. Freeze fortsatte dansa. Jag och Martin hängde på klubbar, dansade men inte hiphoppade om vi säger. Blev ju New Jack Swing och den eran efter det. Sen träffade jag igen min fantastiska fru. Vi bildade familj och fick lite kids. Och sen levde vi det livet. Men hiphoprötterna går aldrig ut. Mina 1200 står där, mosen sitter där fortfarande. Men liksom på 90-talet så har du egentligen inte liksom giggat någonting eller liksom övat in nya moves.
Nej, det är lite grann som att cykla. De sitter där, mycket av feelingen är fortfarande där. 90-talet, vi dök upp på, tror 96 var ett stort, ganska omtalat hiphopjam i Sona som jag var inbjuden på. Var där, filmade en del, träffade Damon, Popsy, Freeze givetvis och lite av de nya som hade dykt upp. 99 så var det också ett reunion jam där Ice Rockers faktiskt var där. Jag och Martin körde lite moves i på golvet bland alla unga kids. Så att säga. Sen efter det så har vi dykt upp på något jam här och där har vi gjort någon liten grej. Sådär. Mina två grabbar, söner, har dansat en del och hängt runt med dem som Icy Rockers Junior. Men det finns alltid där, ränderna går aldrig ur. Men det är ju ingenting jag lever på, det är bara en kul grej, verkligen. Från den tiden fram tills idag egentligen så har du ändå hållit dig lite uppdaterad vad som händer inom dansscenen och så, eller? Ja, hela tiden, absolut, absolut. Hållit mig uppdaterad, men inte synts, inte, jag är absolut ingen cred för det, men det är så häftigt och så kul att se duktiga människor prestera, framförallt när de är självlärda och gör sin egen grej. Det är fantastiskt häftigt. Vad, finns det några liksom favoriter som du tycker man bör hålla koll på idag bland liksom nya generationer dansare? Ja, det finns en massa dansare som är fantastiska. Det jag saknar är fortfarande den här lite hiphopådran. Det är kommersiellt på ett annat sätt idag. Man tävlar, man har inte crews på samma sätt. Man gör produktioner, man är med stora tv-grejer eller stora musikaler och så vidare. Men det är inte liksom samma grej. Danseventen är ju inte på samma sätt heller. B-boy-scenen är ju lite mer åt det hållet, absolut. Där är det helt klart att namedroppa några nya namn. Mitt favoritcrew är fortfarande Ghost Crew när det gäller b-boying. Och där är ju Freeze fortfarande med, vår gamla homeboy från Icy. Och där får man ju riktig hiphop b-boying när man ser dem köra. Det är mycket flavor, mycket karaktär, deras grej. Ja, det har jag förstått, det är liksom en viktig del som du tycker, liksom just det här med karaktären, att man liksom inte bara går in och lägger snygga moves, utan det ska liksom finnas någon flavor, en krydda i liksom personligheten. Ja, vem är du? Vi brukar prata om bite. Man bitar inte, man gör sin grej. Man kan inte leverera någon annans grej. Man twistar den och sen gör man den till sin. Och att bjuda på en karaktär, att man är någonting som är annorlunda än vad alla andra gör. Det är ju jätteviktigt. Titta på balla klipp med massa headspins. Det är kul i 30 sekunder kanske. Men när de inte ger av sig själva, då är det bara en grej. Det blir som gymnastik du var inne på förut. Mm. Det är dans, och dans är väldigt personligt. Det är känslor. Leverera känslorna. Men du har ju liksom en ganska så här, vad ska man säga, traditionell liksom åsikt kring break. Att det ska vara liksom fyra element. Eller som jag ser det, i alla fall, när man liksom ser det i diskussioner på forum och sådär. Finns det någon risk att det blir liksom, att det blir som någon gammal romantiker, tycker du, kring hur hiphopen ska se ut, eller hur regelboken säger att den bör vara liksom? Nej, men absolut inte. Man ska inte bli en bitter gammal gubbe på något vis. Utveckling är alltid jättebra, och det måste ju utvecklas och hända grejer. Sen är fortfarande det hiphopkulturen. I min värld så är hiphop en kultur, och det innefattar alla bitar. Är det bara en DJ som har en scratch-show, då är det liksom DJ-show eller turntablism. Det är inte hiphop, utan hiphop blir det när det är tillsammans. Rapparna idag, de gör musik och sen använder de en teknik som kallas för rap, tycker jag. Är det hiphop-musik, då är det andra bitar till där. Det är en helhet. Och romantik eller inte, det är klart att alla de här avarterna har ju utvecklat massa nya musikstilar, dansstilar och så vidare. Det är ju skithäftigt givetvis. Men det blir fel i mitt huvud och i många andra old schoolers huvud, kallar det romantiskt eller inte, men det är inte hiphop. Det är någonting annat. Hiphop gjorde man där och då. Det kunde vara rockbeats, men det var beats vi satt ihop på ett eget sätt. DJ'n twistade till sitt, rapparen freestylade någonting, la till någonting mot vad han hade sagt tidigare. Någon hade en kul kangle, en hatt, någonting. Det vart en speciell flavor. Dansaren går igång på det där nya beatet, kattat på det nya sättet, ihop med rapparen. Ja, men då blir det hiphop. Men tycker du, hur ska man liksom få den nya generationen på något sätt att förstå den där delen av kulturen, där ändå liksom rapmusiken har liksom tagit det mesta kommersiella och liksom synliga platsen? Och
Ja, det där är inte helt enkelt. När man pratar med alla så säger alla att det är snudd på omöjligt. Det är ingen som vill, säger man. Du såg ju när jag och Ski träffades här lite tidigare ikväll. Vi vill. De flesta andra gamla som fortfarande bryr sig, de vill. Så vi visar gärna hur det går till. Och det finns väl en del planer på att försöka göra olika saker för att visa det här. För när man berättar, när man visar tapes på de här jamsen så går ju alla igång. Alla går igång, nya rappare, nya dansare. De tycker det är fantastiskt när de väl ser och får uppleva det. Så det måste väl kanske till någon liten kommersiell order då för att folk ska få se det. Breaka ner i källan och ingen ser det, då sprids det ju inte, absolut inte. Nej, för det är liksom DJ-scenen är ju också något som har börjat tyna bort ganska mycket. Där DJ-SM har varit skitstort och det är liksom tusentals personer i VM och så vidare. Mm. Men här om året så lades ju liksom DJ-SM ner för att det var för få deltagare och liksom att turntablism-kulturen har försvunnit till exempel. Men danskulturen däremot är fortfarande stor. Det finns ju mycket danskurser och brett i många åldrar och sådär. Även om liksom den klassiska liksom hiphop-dansen kanske har försvunnit. Ja, nu kan jag inte exakt idag hur stort det är. Jag vet ju att Danscentern som var ett så här litet center för streetdans i Stockholm gick i konkurs förra året. Flyttade från Åsegatan och ligger nu på Fryshuset som köpte upp det på något vis. Så att de har ju bevisligen haft någon form av ekonomiska problem. Och jag tror inte att alla dansare jag vet har haft klasser och har jättemycket klasser just nu. När det gäller just streetdance så att säga. Men det går ju i vågor. Så kommer en film eller en tv-serie och sen blommar upp igen så att säga. Så att det är kommersiella krafter som styr tyvärr. Jättetråkigt, men så är det. Musik är ju universalt och det får... Det är många som tycker att det är liksom fuskigt, man gör en låt och så kan man leva på den. Nu är den eran är lite förbi eftersom det är Spotify och man laddar ner musik. Så då måste man ut och köra konserter och då får man ju jobba för grejerna. DJ-grejen tycker jag är supertråkigt. Det är ju, jag kan tycka att det är skithäftigt att se de här DJ-sarna kör med Seraton och med datorns hjälp. Och det är loopar och det är knappar till höger och vänster. Levererar fantastiska grejer. På riktigt, jag är skitimpad att utvecklingen kommer dit. Men det är ju inte hiphop. Hiphop är ju liksom vinyler. Det måste vara vinyl. Nej, men visst, Serato, när du har vinylskivor och kör via den. Och sen kör du beats där och cuttar beats. Och sen så någon som rappar så är det ju hiphop där. Det måste ju inte vara 1000 vinyler. Det är ju behändigt så sjutton med en Serato. Men när du har massa knappar, förinställda grejer du kan lira. Då försvinner ju hiphop-grejen kan jag tycka. Att bara se en DJ som trycker på knappar till höger och vänster, det är inte hiphop för mig. Men jag är ju helt övertygad om att Grandmaster Flash skulle lira på en sån idag, för han var ju fruktansvärt tekniskt före sin tid. Så att... Men graffitin i alla fall är ju ändå rätt levande, just den anledningen kanske att det fortfarande är liksom en nagel i ögat på folk och nolltoleransdiskussionerna är ju igång och liksom, det ska väl bli 2 lagliga väggar på Södermalm nu bland annat. Mm. Och det känns som att graffitikulturen är liksom odödlig på något sätt. Mm. Vi får väl skylla oss själv i dansscenen kanske. Det finns ju folk i graffiti, på graffitibiten som har jobbat hårt i många år i det tysta och fått upp de här eventen, Art of the Streets till exempel, till att ta hit internationella målare och göra en stor grej av det. Mycket, det kanske var det bra, nagelögat som du säger, det blir ju debatt. Och all reklam är ju bra reklam, får man lära sig om man jobbar med sånt. Och då syns det på tv för diskussioner och sen blir folk intresserade och det blir ju kommersiellt. Och då blir folk intresserade. Så att där har hiphop, den rena hiphopdansen kanske inte har gjort det, den hemläxan riktigt. Men vad säger du då om till exempel filmer som You Got Served och sådana liksom Hollywood-produktioner som ändå populariserar dansen och sådär? Ja, jag ser de där filmerna när de kommer eller köper dem och kollar på dem med kidsen och älskar dansavsnitten. Fast det är givetvis jättekorny när det ska se ut som att det är jätteimproviserad freestyle-dans och så vet man att det är 7-8 minuters jättekoreograferade rutiner med liksom 10 dansare. Och sen är det i allmänhet ganska corny, Romeo och Julia stories och ganska likadant. Men ja, får du upp dansintresset så kan du gilla det. Men det farliga är ju när det går åt fel håll. När det liksom när det drar åt fel håll och folk tror att det är på ett visst sätt. Ja, men det är hiphopdans, men det är inte hiphopdans. Men visst, ur en massa misstag så föds det ju alltid nya grejer. Det är ju så. Att lyckas är ju inte bara massa succéer, det är ju resultatet av massa failure. Men då liksom om dansen ur kommersiellt syfte har försvunnit från dig så är du fortfarande intresserad av dansen och har det som ett stort intresse. Men idag gör du ju någonting helt annat. Du jobbar ju med möbler sedan lång tid tillbaka.
Ja, som mycket annat i livet. Det blir som det blir. Och råkade snurra in på en möbelaffär för en himla massa år sedan. Och gjort min karriär som i möbelsvängen helt enkelt. Absolut. Kommersiellt som tusan. Ja, vad är det du gör där? I dagsläget, jag tror jag har jobbat med allt. Jag är inte suttit på ekonomiavdelningen när det gäller möbler. Men jag har sålt möbler och köpt in möbler. Jag har inte ritat möbler ska jag säga. Men jag jobbar med det företaget jag jobbar på. Och i alla butiker vi har så att säga. Och hjälper, coachar, chefer och säljare. Och säljer själv och monterar möbler om det behövs också. Inte så hiphopigt. Nej, har man någon nytta av hiphop alls i någon här branschen? Ja, fantastiskt. Om du bara så många gånger per dag som jag använder det som jag lärde mig under de här åren. Ja, men att stå framför 15 krävande säljare som är förbannade på någonting. Ja, men det är som att gå upp på scen. Då stannar jag runt hörnet och blundar. Känns hur det känns innan draperiet försvinner och det är dags att gå in på scen. Eller när jag ska kliva in i ett battle. Jag kan till och med poppa 3 poppar för då får jag en viss känsla i kroppen. Och så öppnar jag dörren till mötesrummet och sen så håller jag min show utan att vika en centimeter från det jag tänkt. Jag har använt i både ledarskapsföredrag faktiskt mina moves. Visat stelt och tråkigt ledarskap för chefer, hur det kan påverka folk. Kontra en popping eller en wave som får symbolisera då flytet, att man ska ha en röd tråd som man följer från ena armen till den andra armen och så vidare. Så att, jag har nytta av det varje vecka. Mm. Och du har också sålt möbler till hiphopare, eller hur? Ja, jag har sålt möbler till en del hiphopare. Carbon har handlat ett antal gånger förresten. Han är nog min trognaste hiphopkund. Dogge har jag sålt möbler till. Och har sålt möbler till, nu står det helt stilla här sent på kvällen. Men ja, jag har sålt möbler till en del hiphopare genom åren, absolut. Mm. Dizzy har jag sålt möbler till faktiskt, graffitilegenden. Dogge då, vad köpte han? Kommer du ihåg det, eller? Ja, han köpte 2 soffor för länge sedan. Vi hade ju en gammal beef angående ett battle där vi Ice Rocker Chase åka på däng av Albi Breakers tror jag de kallar sig för. Och han ville väl inte riktigt kännas vid när vi diskuterade möbler. Men vi åkte dit och levererade en runda och åkte därifrån med heden i behåll och de gjorde inte en runda. Så det var väl den sanna storyn kring det battlet, absolut. Mm. Så Icy Rockers var obesegrade i battles, eller? Ja, som i alla hiphopkretsar, så det beror ju på vem du frågar. I våran hjärna så har vi aldrig förlorat. Det finns ett battle som alltid kommer upp, 87 mot Throwdown, som var det nya. De tog över där och den kvällen, säger vissa. Och när jag konfronterar mina gamla homeboys med det så säger de, va? Och idag är det inte viktigt. Det var en fantastisk kväll på diskotek XL i Hornstull. Alla var där, det finns en hel del bilder. Det finns en film på det här. Och jag såg den alldeles här om kvällen. Och klart, jag är icy. Så att, jag tycker givetvis att vi vann, självklart. Men vilka ögon ska du titta på den här filmen med? På den tiden så räknade man varv i en backspin. Gjorde du 7 varv, vann du över han som gjorde 5 varv. Idag snackar man inte det. Varje solo är 7 sekunder, 12 sekunder. Vi tittade ju på klipp lite tidigare ikväll. Då, när breakarna battlar så kör de 1 minut, 1,5 minut. Och klarar av så mycket moves som ingen av oss andra gjorde på hela vår livstid. Eller på att säga. Så att det gäller ju liksom förstå att det var en annan tid. Och man tänkte på ett annat sätt helt enkelt. Så när du liksom... Blicka tillbaka till 1968, du föds i Södertälje, växer upp i söder om söder då i Hägersten. Upptäcker dansen och hiphopen då, kanske i Kungsträdgården. Är med i olika crew, bland annat då Icy Rockers. Lämnar dansen 80, går över till 90, men har ändå liksom alltid hållit fast vid hiphopen och definierar dig som en hiphopskalle än idag. Hur ser du tillbaka på de här liksom 30 åren blir det väl, va? Ja, otroligt mycket glädje, otroligt. Jag har format mig ofantligt mycket som människa. Att träffa alla de här olika människorna med alla olika bakgrunder, hur folk har sett ut, var de kom ifrån. Det enda som betydde någonting, det var vem du var och hur du levererade och att du levererade. Bara att du vågade gå in i cirkeln och ta din plats. Sen vem du var bredvid, det var liksom, det har lärt mig resten av livet. Backa lite grann, titta på folk, låt dem leverera. Den du minst anar kan leverera så fett. Och gör de det inte idag, då kan de göra det imorgon eller övermorgon. Det gäller att vara sant i sin grej och tro på det man gör och ligga i hårt jobb, det betalar sig. Det finns ingen tur. Så om man vill börja dansa eller sådär, har du något råd från en man som varit med?
Vad ska man börja i dagens tidevarv? Ja, i dagens tidevarv så går ju folk på kurs hos någon då och lär sig det här. Och det finns ju faktiskt kurs för äldre och yngre och alla varianter. Jag gillar ju inte det, utan sätt på musik och dansa. Om man inte har ett annat mål med det, utan man vill bara få den där känslan som det innebär när movesen sitter. Ja, men det gör du lika bra i vardagsrummet till rätt musik. Rätt musik och att du är in the mood liksom. Gå och lära dig på dansskola en dag i veckan, två dagar i veckan. Du kommer inte bli gladare av det. Du kommer ha skitkul den timmen du är där. Du kommer bli svettig. Kommer älska att göra det tillsammans med de andra. Men det är inte den. Du måste ju känna glädje när du dansar hemma och alltid så att säga. Jag tar med mig dansen på verandan en lördag om jag står och grillar. Väntar på att familjen ska komma hem. Eller en fredag natt när jag mår skit. Går upp, sätter på mig hörlurarna och lyssnar på lite old school i mitt fall. Hör Six Simple Synthesizers. Får gåshud från något jam. Kommer tillbaka lite bilder. Ja, då står jag och poppar stenhårt i mitt lilla fritidshus ute i Vidja skogen. Så att grannen undrar vad jag håller på med. Men det är dans för mig. Och jag tror att det är samma för dig. Om du vill göra lite moves. Så dansen är for life när det gäller Micke Strandhjul helt enkelt. Absolut, absolut. Stort tack för att du kom till Gatuslang. Fantastiskt kul att vara här, Pontus. Jätteroligt, verkligen. Ja.